Camilla och Tobias, ni går vidare igen. Vad är det som händer? Det är ju så fantastiskt. Vi kämpar och kämpar och kämpar och kämpar. Och vi blir bättre och bättre. Och vi är fortfarande med i tävlingen. Han är galen. Men jag är ännu galnare, så det är helt okej. Vad känner du att du går vidare då? Ah, jag är så jävla glad. Vi har verkligen slitit. Å andra sidan, alltså jag vet, alltså helt seriöst. Jag kan inte svara på det. Men det är skitsamma, vi är vidare. Vi är hjärnet och jag vet att det låter fånigt. Men den här gången så trodde jag faktiskt att det var slut på sympatirösterna. Men jag tycker det är så underbart, folk vill se bra tv och det är väl antagligen därför. Då vill vi se att jag går sönder helt och hållet kanske. Men det kommer jag inte göra, så du. Jag är inte skadad. Inte det minsta skadad. Jag är bara så här försiktig och tejpar. Ungefär som Carolina Klyft, du vet, och alla de andra proffsidrottare. Och snart kommer jag i form. Jag är som en sjukhusväska. Jag har allting. Ja. Jag är ett stort plåster, lite vaselin och lite skoskavsplåster. Och är det hemligheten? Plåster och vaselin? Ja, plåster, vaselin, mental coach. Mm. Allt som går för att hänga kvar. Mm. Vi kör alla knep som går. Och ett och annat här, ett julning. Det går bra också. En julning. Ja, men de andra skulle hålla på med dödslyft. Vi måste ju börja någonstans. Galen jul. Kändes det säkert? Alltså, jag litar fullständigt på att Tobias skrev. Stabilt, säger hon den. Yeah, I go down any day on that. Hon tar hand om mina kronor i veld, kan jag säga. Det där. Vi är tokglada, förstår du? Kul. Då syns vi nästa vecka. Det gör vi. Det är galet. Ingen babianskärp.